På tisdag kanal 5 får du se John Candy som en ovanligt misslyckad man. Oh shit. Som blir hopplöst förälskad i Only the Lonely. Följt av serien Profiler. No forced entry here. What about the others? Där Sam och hennes team är på jakt efter en yxmördare. Ginny, if you don't tell him I will. Only the Lonely och Profiler på tisdag i kanal 5.